Det är så fint att jag får kosta pengar i detta aktiverande program. Av lycka klingar mina nya strängar. Tro inte att jag känner någon skam. Ni andra, ni får offra många sedel på mitt totalt poänglösa förvar. Till detta finns det guld och skattemedel, men knappast något riktigt bra försvar. När inga ljusa lampor riktigt glöder i alla dessa hjärnor som de bör, då ger man bort vår egendom och göder. Lycksökare och entreprenör, nu har man blivit både bedömd och klassad som en första klassens idiot. Det stora målet är att bli anpassad, att lära sig att äta och gå fort. Vår statsminister tyckte att det här är framtiden när han en statlig loppmarknad besökte. Om inte ägarinnan hade varit hans bästa vän, jag undrar hade vad det var han rökte. Man skiter i vårt samhälle och välfärd, besluten tas i ren och skär panik. Man sätter folk i fångenskap och åtgärd utan någon vet eller logik. Man bygger kolossala jobbfabriker som varken nöje eller nytta gör. Man efter nya stoltheter skriker och pengar hänsynslöst omkring sig strör. Förvaring och förnedring, det är vår tids ideal, och alla slipper att sig ens förklara. Nu vuxna människor fråntas både möjlighet och val, behandlas som vår luft och handelsvara. På dagarna jag sitter här och jäser, fördriver tiden utan minsta knorr. Tidningen jag mycket noggrant läser, spelar poker eller glor på porr. Någon annan står för nota och faktura, jag själv står blott för ingenting som helst. Jag undrar vem man tror sig kunna lura, och vem i detta land som vem har frälst. Med dumheter och humbug utav sällan skådat slag, man skrattar blott kan åt detta elände. Dess avarter man upptäcker allt fler för varje dag, av galenskaper syns ej någon ände.